Strindberg föddes 1849. Van Gogh dog 1888, tror jag. Han blev inte gammal. Strax över 30. Nietzsche. Jag är osäker på. Bell är osäker på. Du har 1 250 000. Du kan få 2,5 miljon. Eller du kan gå härifrån med 320 000. Jag ska först gå igenom det i huvudet en runda till. För man höjde Nietzsche dog 1900. Början av 1900-talet. Jag hittar ingenting på Bell i huvudet. Det är ingen klocka som ringer. Nej, det jag hittar inte det. Du väljer att avstå. Ja, jag stannar här. På 1 250 000 kronor. Det är ditt slutgiltiga beslut. Ja, det är det. Okej, Kenneth. Det är rätt hyggligt att gå härifrån med den summan. Absolut. Du ska få en check på 1 250 000 kronor. Men innan du lämnar stolen. Du resonerade mycket. Du visste ungefär hur gamla de blev. Men inte tillräckligt för att spika. Nej, jag vågar inte chansa på en sån här nivå heller. Nej, jag förstår det. Jag har någon. Nu kan du chansa. Nu är du utom tävlan. Mitt val står mellan Nietzsche och Bell. Och jag får med att Nietzsche född ungefär där Strindberg föddes 48-49. Så jag hade gissat på Bell. Jag är väldigt glad att du valde den där dryga miljonen. Du hade helt rätt två kandidater, men du skulle satsat på Nietzsche. Han var äldst. Kenneth, här är den. Fattas bara lite siffror. Samt andra belöningar. Tack så mycket. Grattis till miljonen. Strålande insats. En applåd. Tack för att du var med och tävlade. Tack själv. I vänlig bjudning. Vi ses utanför.